vi åkt ut i det arktiska landskapet och ska fota lite här. Idag så är det är lite blandat kan man väl säga med det här. Det är ju höga moln och åt ena hållet så är det bara moln och det där andra hållet. Så då ser man ju vart det fina vädret, solvädret är någonstans. Och det är där borta där det är alldeles fantastiskt orange. Och när man fotar i den här miljön så kan jag inte nog tjata om just det här med svärtan och hur viktigt det är att försöka fånga det som är svärta i bilden. Eller färg som är längst bort. Här idag så har jag Hasselbladskameran med mig, en X2D. Och jag har lagt på ett 90 mm. Då kan jag fokusera lite grann på bergen, förgrunden med träd och ändå få med den här fantastiska gulnande bakgrunden. Och nu är ju klockan bara tidig eftermiddag så det är inte så att solen håller på att gå ner, tvärtom. När jag är ute så här så försöker jag, som jag många gånger sagt, känna av landskapet och känna av känslan i det hela. Och det kan ju vara svårt när allting är som här, ganska vitt. Det är en del skog, man är lite ovanför trädgränsen och det ser ganska likadant ut överallt. Berget bakom oss här, det är Åreskutan. Och sen har vi lite andra berg och toppar här borta. Och då gäller det kanske att sätta igång bildskapandet inom en för att se, är det här en vy jag skulle kunna ta? Skulle jag kunna röra lite på mig så jag går? Nu är det ganska djup snö här så jag kommer ju falla igenom. Eller hur är det? Många gånger när jag fotar och det är lite mer snö på träden och snön faller ner väldigt vackert och det blåser lite. Då kan man också pulsa ut i den här riktigt djupa snön och ta på exempelvis granarna eller så. Något som jag också tycker är snyggt, det är att fokusera på den här typen av spretiga björkträd som sticker upp. Lägga det väldigt, alltså fokusera på det och kanske ha en bländare runt 2,5-2,8 ISO 100 och en tid som är utefter vad det nu är då. Då har man fjällen och hela kittet här i bakgrunden och så den här i förgrunden och det är väldigt, väldigt vackert och så fokuserar man på själva trädet. Det blir väldigt mycket detaljer med lite bark och grenar och avskalat och naket och jag kan tycka att det är vackert och det är också någonting som säljer. När jag är ute så här så åker jag en bit, stannar av, åker en bit, stannar av och så tittar hela tiden runt om för att se att det verkligen, alltså se vad det verkligen finns för någonting. För här så ändrar sig landskapet, eller ljuset i landskapet ändrar sig precis hela tiden. Timme efter timme efter timme, så ingenting är dess lik. Nu ser jag exempelvis här borta så börjar blå himmel komma fram, molnen går åt det här hållet. Ja, då kommer vi att få en helt annan ljussättning här om kanske 2,5-3 timmar. Och så här fortsätter det. Och man kan ju vara här hur länge och mycket som helst. Men det här är magiskt när man får komma så här mitt ute och egentligen ingenstans i ett arktiskt landskap och fokusera på att jobba med bilden. Tekniken, ja, jag vet att det är många som fokuserar jättemycket på just teknik. Men försök att utgå ifrån typ 100 ISO, någonstans 2,5 upp till 11 i en bländare och så tiden som du justerar därefter. Jag fotar ju alltid manuellt och det är bra. Jag riktar kameran ofta så eller naturligtvis så där, lite beroende på hur landskapet böljar. Här går det ju ner och sen sticker det upp och då kan en sån här hålla kameran på det sättet vara betydligt mycket bättre än det där. Tittar man åt andra hållet så är det ju ett långbrett och där är ett vidvinkelobjektiv och inte ett 90, betydligt bättre. Och då brukar jag fokusera runt 21 mm. Det tycker jag räcker alldeles utmärkt. Och då får jag med ganska mycket av landskapet, kanske solnedgång eller vad det är jag vill fokusera på. Jag fokuserar mycket på att inte ta många bilder, utan jag tar hellre färre bilder och lägger ner mycket mer tid bakom kameran. Och tycker att det
Det är egentligen roligare att göra det. Och det känns också lite bättre att kunna få göra det. För jag kan känna att det är här ute jag skapar och inte framför en skärm. Panorama kan man ta och jag brukar då rikta upp kameran så här och så tar jag ganska täta bilder. Det spelar egentligen inte roll hur många, då är det bättre att ta mer bilder så jag sen kan panorera eller skapa, inte panorera utan jag kan skapa panoraman, längden eller kanske bara 3, 4 eller kanske 8, 10, 12 bilder. Det viktiga då är det att följa en linje, man bestämmer sig i kameran för en linje som man sen försöker följa hela vägen. Så. Det kan ju vara lite svårt om det är lite mörkt åt sidorna och så är det väldigt ljust rakt fram. Då får man ta kanske 3-4 sådana bildserier för att kompensera lite grann. Då. Sen bygger man ihop det i typ Lightroom eller Photoshop. Det kan vara väldigt effektivt att göra så. Det är väldigt vackert också att ha en liten större bild som visar en större del av landskapet och hur kanske bergskedjorna hänger ihop och så vidare. Då. Ja, nu har ljuset här förändrats lite. Molnen åker åt det här hållet så att det här orange-gula längst bort börjar fejda av och lite försvinna samtidigt som det blåa kommer lite närmare hela tiden. Igår när vi var ute så kom vi upp på en höjd och helt plötsligt kom vi in i en stor dimbank. Och där kanske man inte ska stanna och fota för det ger inte så mycket. Sen kan ju dimma i sig vara ganska häftigt så, men när dimman kommer här uppe i fjällvärlden i den arktiska miljön så då kommer den ganska ordentligt, så då ska man nog vara lite mer försiktig istället. Ja, att få vara ute så här är ju magiskt tycker jag i alla fall. Och får du chansen att sticka iväg och fotografera just i det här snölandskapet så är det otroligt häftigt. Kallt, ja, men det blir väldigt, väldigt bra bilder. Fokusera gärna, det är många som säger att mitt på dagen-foto inte är kanske det som man ska fokusera på. Jag skulle säga att det är inte så dumt. Nu är det ett väldigt jämnt ljus där vi står här. Men när det är lite sol blandat med lite moln då kan det bli otroligt fint med en del skuggor på träna och så vidare. Sen är ju naturligtvis morgon och kväll. Det är ju extra häftigt att få vara med om. Och försök att då sticka upp lite på någon höjd om du har möjlighet till det. Och fotografera gärna så att det blir en liksom vitt, alltså en vid bild. Så då. Morgonljuset är ju ganska häftigt. Jag brukar stiga upp i så fall väldigt tidigt, 1,5 timme innan själva solen ska gå upp. Så att jag är uppe när det är helt becksvart ute. Och så möter jag hela soluppgången. Sen kan jag vara ute mellan 3,5 och 4 timmar. Så att hela solen verkligen går upp om det är en sån dag. Och på kvällen så försöker jag verkligen fånga solnedgången här ute. Inte förrän det är riktigt mörkt så då kliver jag in. Sen har vi norrskenet men det är en annan historia det. Ja, det var lite grann om bildskapandet och att inte kanske tänka så mycket på teknik utan mer på bild. Och det är inte alltid det är så lätt men ja, det är bara att försöka. Ha det kul tills vi hörs igen. Hej då!